Hej alla barn och välkomna till Skillpointed för denna vecka. Förra veckan så gav vi en liten inblick i vår videoflik och våra videoproduktioner, men jag tänkte bara lite hastigt att vi skulle gå längre tillbaka. För en gång i tiden fanns det inte den här sajten och nu finns den. Och där någonstans emellan var en process för att skapa den. Och en av de grejerna som vi brottades länge med var logon. Innan vi fastnade då för den eminente Jonas Rymdjogurt Sundlings nuvarande väldigt, väldigt fina design. Men vi hade som sagt några små steg på vägen där. Bland annat utav oss själva. Och en person inom redaktionen som alltid har utmärkt sig för sin stilkänsla, det är ju Andreas Kamelen Ljungström. Och han försökte gärna hjälpa till med ett lite collage som ni kan se här. Det är flera olika designer, många olika tankar. Och förutom honom så var det väl kanske vår eminente chefrektör Lars Jensen som tidigt utmärkte sig med en vilja att verkligen komma på grejer. Bland annat så har vi ju den här lila grejen. Jag misstänkte kanske att lila skulle försvinna, men det skulle vara en bakgrundsgrej. Men ja, jag tycker den är snygg. Det lilla i alla fall. Men det var inte det enda han hittade på. Han kom även på den här lite provocerande grejen. Som innehåller då kvinnor och vapen. Ja, han hade ytterligare förslag också. Det var det här. Och det var ju ganska... det så känner jag var ett bra steg på vägen. Det närmar sig vad vi var ute efter. Sen hade vi faktiskt ett annat... faktiskt schysst och snyggt förslag som vi fick av en av någon som inte tillhör redaktionen givetvis som faktiskt kan designa. Och ja, sagt, det är snyggt. Däremot var det inte riktigt vad vi är ute efter. Det var inte riktigt den grafiska profilen, men tyckte ändå att det kunde vara kul att visa upp den för att se vad som hade kunnat vara det helt enkelt. Annars vad som hänt i veckan så är det ju, vi har fått reda på lite allt möjligt om 3DS. Det ligger liksom i ropet nu. 3DS, NGP och allt det där. Och i alla fall då 3DS har vi fått den fantastiska nyheten att den kommer jävligt gimpad när den släpps. Eller i alla fall någorlunda. Jag vet, min plan och kanske andra med mig var att köpa konsolen, och i och med att det inte finns några vettiga spel så passar man på att tanka demon bara för att man får testa 3D-effekten. Men, nej, det går inte! Därför att i release kommer det saknas nämligen den så kallade eShop där man kan ladda ner demon. Och det är tråkigt. Därutöver saknas även överföring av gamla DSi-spel, det gör ingenting, det finns inga vettiga. Och webbläsaren, ja, den kan jag klart fortsätta sånklass för min del. Min DS är nog något av det sista jag kommer tänka mig att surfa på. Men det känns ändå lite som att det kanske, den känns lite framstressad ändå. Det finns nästan ingen annan förklaring. För det är först i slutet av maj som de här grejerna kommer att trilla in. Så, intressant, intressant. Därutöver har vi också veckans antinyhet. Nämligen att det kommer mer Super Mario Bros. Till Nintendo 3DS. Och att det skulle komma mer Mario, det är som sagt kanske extremt, extremt väntat. Vad som gör det här åtminstone lite intressant, det är ju ändå att i den där ständigt fascinerande Iwata Asks-kolumnen på Nintendos hemsida så har Miyamoto avslöjat att det rör sig om ett nytt Super Mario Bros. Inte bara Super Mario, utan Super Mario Bros. Så man får väl anta att man då New Super Mario Bros. 3DS 10 miljoner exemplar sålda dag ett, typ. All good, all good. Något annat som du har kommit både gott och ont om, det är ju Battlefield-serien. Och DICE har ju nu gått ut och bekräftat att Battlefield 1943, det där remaken, eller man säger 1942, som kom till Live Arcade, jag tror även till PSN. Den har varit på väg till PC. Men nej, det blir ingenting av det. Nej, det är bara sluta vänta. Och även onslagsläget till Battlefield Bad Company 2. Även det är struket. Och det är lite tråkigt. Men man får väl ana att det är för att det är det kommande Battlefield 3 som verkligen tar krutet från allt det andra. Och det har ju faktiskt kommit en trailer på den egentligen. Som vår ärade kollega Gustav Granlund har beskrivit som superduper mega häftig.
Vilket, ja, den visar egentligen ingenting. Så, men what the fuck. Det är i alla fall Battlefield 3. Även om det inte visar mycket. Men också kanske, ja, jag vet inte om det är för att gottgöra, men för att gottgöra PS-spelarna så är det. Så har jag i alla fall DICE lovat att det inte kommer vara helt jävla konsolgimpat Battlefield 3 när det kommer till konsoler. De kommer hålla kvar vid sin hardcore-anda. Jag har inte hört någonting om dedikerade server, en klassiska slagfråga, men bland annat kommer det finnas liksom jetplan, de klassiska svårkontrollerade grejerna, och även möjlighet att krypa, vilket ja, det är gammal god Battlefield-anda ungefär. Men det släpps då i alla fall i höst nu då, till 360, PS3 och PC. Veckan som kommer nu på Skillpoint har jag, eller i alla fall måndagen, har jag här och nu beslutat för att det är multimedia-måndag. För jag har verkligen multimedia, inte bara ett. Vi har ju nämligen vår årets spellista som jag pratat om ett bra tag. Den släpps nu på måndag i videoformat med hjälp av våra vänner på Dinosaur Invented the Wheel. Och please look forward to it, som japaner brukar säga. Så det är ett media, det är video. Sen har vi ett till media, det är ljud. Det är nämligen att Skillpod gör säsongspremiär. Den återkommer, vår efterlängtade poddradio. Och den tangerar också samma ämne. Vi kommer prata lite om hur det gick ut att välja årets spel. Eller kanske att inte välja. Ja. Lyssna så får ni veta mer. Och därutöver, om vi ska fler medium, så har vi ett medium vi kanske är väldigt bekanta med. Nämligen text. Och för att avsluta årets speltriumviratet så kommer vi ha en textlista över underkategorierna i årets spel. Som vi gärna får läsa. Och utöver det har vi givetvis mycket annat material under veckan. De gröna klassiska recensionerna har vi ju. Bland annat kommer undertecknad här ta sig en titt på Svenska Grimms Bionic Commando Rearm 2. Och djupdyka lite i det. Och vad har vi mer? Ja, vi har Jimmy. Han kommer att skriva lite om Square Enix Lords of Arcana till PSP. Och därutöver kommer vår chefredaktör Lars Jensen att säga minst två flummiga peka-klicka-aventyr. Ni märker hur lycka. Så jag skulle väl återigen vill jag lämna er med ett par kloka visdomsord. Denna gång från vår eminente chefredaktör, Lars Jensen. Och jag tycker de kan tåla att grubblas lite på så här i våra moderna och stressade tider. Så vad han vill ha sagt, det är i alla fall att jag vill vara en nörd, men jag har fan inte tid. Tack och hej!